fun. Och så fort om märker ni att liksom städningen kommer här och ni är emot den och den börjar dra, då drar ni ut. För jag vet inte, alltså hur länge den håller kvar, det är ju lite i stunden. Det mysigt så länge ni ser den, för där har vi vårt dubbeltempo, så jag kan ha den här biten, halvtempo och sen publik. Vi bara tar den här gången. Det blir jättebra. För så länge vi har drivit tillsammans och går lika, då tänker jag att det är fine, även fast vi är halva ner tempot. Så behåll det på för detta, det blir energi, synkoperat. Ja. För att från det här hänget så måste ni ändå driva ut. Så det är bättre att ni är på er plats med riktan så här än att ni i sista sekund ska lägga. Så ni kan etablera positionen tidigare men liksom fästa ut. Kan inte Johan hoppa fram där och Jenny står också så. Gör den sista fingret. Jag måste bara få klina till den. Jag ska få i skallen. Jag har inte rätt så att den liksom. Jag skulle vilja det och jag skulle vilja också nu. Förlåt, där. Du ser honom. Ja. Kan du ha liksom tittat på vänster fot? Skönt. Så att du inte delar på samma. Fritt. Jaha. Inte den emellan. Där undrar jag ju mig verkligen. Jag kommer nog tänka emellan. Annars är det inte unga. Vi får snart lite innan så ser vi hur den alltid ska vara. One night only, one night only. Den där, tack. Du hämtar den utifrån.
Kan vi ta bort den? Den är inte där när vi gör en mixta tid. Nej, just det. Det är, det är där vi ändrar den. Så jag trycker, sen gör jag... Ja, exakt, jag gör det här i videon. Ja. One night on... En gång. Vi kommer att visa till. En gång till. Jag tror att du har gjort det. Ja, jag lovar. Så vi har fans. One night on kaka. Nej, vada. Och sen när ni gör den. Ja. Då är det PV. Ja, ah, det är bara... Ja precis, för det jag gör är att jag... Så därför ni flyttar inte där? Just nu, nej, jag bara, jag är lite med i höften. Okay. Jag gjorde det motsatt. Du bara, one! Jag bara, vänta, Elvis kliver från vänster. Ja, fem, sex, sju, one night only, da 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 da. Jag fortsätter här. One night only, dreaming every heart. Och där vill vi ha det delen där. Är du med? Vi vill ha så. En sån. Ja, precis. Så det du vill se till att du inte vill hamna uppe, du vill stänga igen den. För man vill se det benet. Och där kan du unna dig att rida med höften ännu lite mer. Precis, så höften är nästan pekar hela vägen. Och den där starka armen. För den bilden är så jävla finare också i Stockholm i bakgrunden. Flexad hand bak till, absolut. One night only, come on, come on. One night only, come on, come on. One night only, come on, come on. One night only, come on, come on, come on, come on. Nej, för det här, här måste jag, här ska jag vara här på. Ja, precis. Jag måste bara komma ihåg, har vi olika ben? Ni borde ha samma, alla borde ha så. Vi har samma. Precis. Vi ska ju testa. Höger hand. Nej, precis. Vänster hand åker upp. Yes. Nej, vänster hand åker upp. Kom igen. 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 Så att du pekar höften och bandet liksom. Så att du får ett räddning. Skolan. Nej, förlåt. Hon byter. Men gud vad du byter. Kom man. Det är inget litet, inga problem. Det går sådär va? Den här slutpåsen också. Ja, jättefint. Jag ska bara liksom fram. Det är ju den där kameran som är lite high. Ja, den där lilla parasollen. Parasoll ananas. Om ni ser det så här. Ananas. Jag måste få le, ni ler. Ja, ni ska absolut det. Kom on! Go! Och ni kan ju unna er att va? Och sen le, om ni vill. Det är lite härligt. Ja. Vi kör en gång till. Sista. Fem, sex. Jaha, är det sista det är det för? Kör hela. Okej, för er två på kanten, att den sista kommer du är ju framåt, så du är ju bakman eller vad du vill göra på den höga tonen. Är det okej om ni riktar den, att vi bestämmer att ni riktar den lite ut? Lite diagonalt. Så när jag har gjort den här, du står med höger ben va? Att du tittar, come on, och sen kliver du in. Så att du bara får en liten liksom riktning. Okej, du menar när den ändå har kommit ner? När den har kommit ner, ja. Just det. Att du bara liksom kanske tar den lite utåt, så att vi får den här lilla spridningen innan ni kliver in till på skolan. Du får göra vad du vill med benen. Det handlar bara om fokus. Du skulle kunna stå exakt likadant om du vill, men bara ja, come on. Absolut. Bara så att vi får den spridningen. Exakt. Nu kommer jag på en handling.
Ja. Command. Mary, Janice, du. Och när ni har den sista kommanden innan den höga tonen så gör ni command. Ja, det kör jag. Och sen command. Ja. Jättebra. Ja, men jag håller på med den här, pappa. Och tänk också, obs nu, när vi också justerade din tape, att när ni har gjort det första refrängen och gör command, att ni kommer tillbaka till tapen. Så att du inte försvinner iväg till den här personen. Absolut, ja. Så hela den sista refrängen. Ja. 5, 6, 7, 8. One night only. One night only. Förlåt, är det så? Vi ser det där också. Om den blir lite mindre så är det fine. Det bara, nej, det gör ingenting. Så länge du är... Så tänk bara att du ska ta tag i dem. One night, ta tag. Exakt. Visst, gör ni en matform? Och ni gör en hel hand fram. Så jättebra. Så från början nu, jag tänker att vi ska ja, jag märkte det var lite så när du här fick jag sitta mina grejer med. Nej, jag vill han tar det samma. Men nu gick på båt så. Men det var någon mer som skulle gå då. Ja, nu som fick det gå. Jag kommer som bara i bilen. Ja, okej. Den kommer, det är ganska snabbt. Den hade blivit lite vikt i påsen. Men vem ser det? Det är lite skilt. De har kritorna och de har pennan. Det här är de här för mossing. Naturligtvis jag får inte visa. Det här kanske också måste gå igång till sen. Hej. Jag har det här. Det är en körsbergs som du också köpte från Liv. Jag hade sånt paket. Körsberg, den där som har smakat fejer. Den fruktsmaken. Lidl som du hade också som har små platta. Kola. Jag vet inte vad det heter. Alltså såhär fruktkola. Nej, men det är körsbergs smak. Ja, fruktkola. Det är säkert den. Om det är på stolen eller på stolen, jag lagt på nästan, för jag tycker att det här är det. Om det är inte på stolen, så kan det vara ingenting. Kolla på min visning. Om det är inte på stolen, så kan det vara.
upp den från. Men jag kan se lagt den sen. Jag tänkte få kolla på det. Kollar vi på bilden om det känns som att du tack. För det är någonting med vinklarna som gör att det blir lite off. För det var det hon sa också, att det, att som, och som du också sa, att det känns i vissa åtgärder. För att du tar mycket av den här, då försvinner du. Ja. Man vill inte att du ska göra det, men man vill absolut att den sista ska vara jämn. Absolut. Så det är den balansen. Absolut.